Välkomna hit. Jag har bjudit in som min första gäst Liberalernas nya, nya partiledare, Nyamko Saboni som har väldigt kaxigt sagt att nu så ska jag lyfta och rädda Liberalerna ur den svacka. Där de har varit. Än så länge ser det rätt tufft ut. Hon har låga förtroendesiffror, men om jag har förstått saken rätt så är hon väldigt laddad. eller hur? Nej, Absolut. Jag ja, ser fram emot resan. Ja. Mm. För det kommer att bli en resa i en uppförsbacke. Mm. Det har sett bättre ut för Liberalerna. Mm. Om vi börjar där... Liberaler som ändå har varit ett parti som många... När man pratar med människor så tycker de att ja, men de verkar bra. och Sen går de och röstar på andra partier. Vad är felet med er politik eller sättet att föra ut den så att ni inte greppar väljarna bättre? Ja, delvis så tror jag att vi de senaste åren inte har fokuserat på frågor som medborgarna känner är angelägna i deras vardag. Utöver skolpolitiken förstås där också flera andra partier börjar komma in nu och ta över också förtroendet ifrån oss på den frågan. Så min ambition är helt enkelt att vi ska bli bredare parti, mer lyssnande parti och också ett modigt parti som vågar ge svar på de frågor som väljarna ställer. Och då är det inte kanske inte alltid att de undrar hur det är med Nato eller hur det är med EU eller hur det är med euro utan det är andra frågor de ställer frågor om, trygghetsfrågor arbetsmarknad kopplat till ekonomi, välfärden. Det är där vi ska befinna oss och det är den resan som vi ska göra. Förra Valet eller valet som vi hade nu senast präglades väldigt mycket av integration. Hur får vi alla människor som har kommit hit som nyanlända integrerade? Och där har du varit väldigt tuff i dina uttalanden. Väldigt tuff. Ja, men jag kan ju bara komma ihåg hur du har sagt att man ska ha tydliga skäl asylskäl, för att få stanna ska man inte stanna kvar. Ja, fast det är ju bara upprepning av vad lagstiftningen mm. säger. så det är mm. inga konstigheter. Mm. Men integration menar jag är viktigt. Om vi ska få fler människor att känna sig hemma i vårt land, om vi ska känna samhörighet och skapa det här skittet som ska hålla samman som folk då är det viktigt att vi är tydliga med vad Sverige är. Det är bra med arbete, det är bra med språk, det är bra med barnens egna rättigheter som autonoma individer. Inte minst när vi diskuterar den här diskussionen med skolverket som föreslår att antiken ska tas ur historien, men ett land det tycker vi inte om. Nej. för att Ett land utan historia, utan det som har gjort att vi är det vi är idag, utan kultur och utan traditioner man kan känna stolthet över och medla till de nya som kommer, Det har ju då inte mycket att erbjuda sitt folk. Mm. Och Allt det här är väldigt viktigt i integrationsprocess. När du blev vald så talade du om din egen integration och din egen resa. Och vi ska lyssna lite igen på vad du sa då. Mm. Liberalerna har bidragit till att göra Sverige till det land som jag och min familj drömde om när vi var på flykt. Demokrati, välstånd, trygghet i livet när livet blir hårt, jämställdhet mellan könen. Vårt parti har en stolt historia. Det är som en mosaik, skulle jag vilja säga. Det vi lägger bit för bit av utveckling till att göra Sverige än mer liberalt. Och idag så lägger vi till ytterligare en bit på denna mosaik. Liberalerna är det första riksdagsparti som väljer en ledare med afrosvensk bakgrund. Mm. Och Det här är, är ju historiskt, får man säga. Vad, på vilket sätt kan du använda det tänker jag för att tala också med kanske en annan röst? Min erfarenhet självklart, både som flyktingbarn, som en person som har behövt integreras i ett nytt land som en person som har tagit till mig det här landet som mitt eget. Bara att genom att vara och genom att förstå vad de här resorna innebär för fler människor så tror jag vi har bättre förutsättningar att också tillsammans som parti utveckla en politik som mer tilltalar människorna som mer faktiskt kan skapa förutsättningar för människor att det blir en del av landet. Så att Erfarenhet är viktigt, bakgrund är viktigt. Jag tror ju inte på identitetspolitik. Men vi bygger ju men nu är det alla... Nu använder du ord som inte kanske alla är riktigt med på. Nej, den nej men den här politiken att bara jag förstår and, ja, andra med liknande erfarenhetsförutsättningar. Jag tror mm. att vi kan vara empatiska nog och förstå varandra och vad vi mm. behöver. Men man ska aldrig förakta heller den upplevda erfarenheter och, och, och dess makt är att förstå vad som behöver göras. Mm. Så Att identitetspolitik, att bara jag skulle förstå partiet det tror jag inte på men däremot menar att min erfarenhet tillsammans med mina partikamrater mm. kan göra oss ännu bättre i att förstå de här processerna och också erbjuda bättre möjligheter och förutsättningar för de nyanlända. Du använder I ditt installationstal så använder du mycket av tiden till att berätta varifrån du kom, och hur du hade växt upp och hur det var att komma till Sverige. Mm. Om du bara kort skulle säga din bakgrund här för alla som inte känner till den. Mm. Jag har då kongolesiska föräldrar mm. eh, som var tvungna att vara verksamma från grannlandet Burundi som politiska motståndare eh, mot eh, diktatorregimen i Kongo. Så jag föddes i exil i Burundi. Sen var min pappa tvungen att fly från Burundi och grannländer därför att regimen där var ute efter honom. Och med hjälp av Amnesty International så sa Sverige att han var välkommen att komma hit. Så då kom då jag, och min mamma och syskonen efter min far hade kommit och då, hit. Då. Vilket år talar vi om nu? Det? det här var 81. Mm. Och eh, Min pappa gjorde medvetet val att köpa en bostadsrätt i Kungsängen eh, i Upplandsbro kommun där vi växte upp i ett relativt homogent område Det jag hamnade i ett klassrum och fick eh, svenska vänner, svensktalande vänner på en gång Istället för det som många idag får vara med om, Det vill säga introduktionsklass där man går ett år, kanske två år, med andra som inte talar svenska vilket bara liksom, försvårar deras möjlighet att lära sig svenska. Du blev på många sätt svensk eftersom du erövrade språket tidigt mm. som ju är tufft för många, men, men det, det har man ju också sett vad det ger. Sen i längden. Hur Tycker du att det är det är man ska göra nu? försöka eh, återerövra det som var från början? Går det? Ja, men jag tror att det, vi gör det tufft för människor genom till exempel bostad och skolsegregation. Det är klart att om man går i ett klass där 90 av eleverna har utländsk bakgrund, många kanske nyanlända, så kommer man ju aldrig att höra svenskar såsom Ska höras eller så som det ska höras eller låta, det är klart det är problematiskt. Jag kunde prata svenska renare än många andra. vilket också Många trodde då att jag kunde mycket bättre svenska än jag kunde. Jag hade väldigt dåligt ordförråd. Det byggs ju upp med tiden. Men just att få höra hur svenskan ska låta och försöka då själv också låta som det ska låta, det är ju viktigt. Vi har ju många barn i de här utsatta områden som förmodligen har, kan ha bra ordförråd, men brytningen är så stark. Och man kan inte tro att de, de är födda i det här landet. Så hur Ska man göra? Ska man Ska tvinga människor att bo på andra ställen? Ska man upplösa områden? Oh, man undrar nej. Hur ska det här gå till? Jag tror Det ena är bara att förstå att eh, ju fler som kommer i arbete och har egen eh, inkomst desto fler kan också bestämma hur och var de vill bo. För Det är din inkomst som är liksom vägen till eh, frihet. Och Då kan man bestämma var man vill bo. Men ju fler människor som blir informerade om möjligheter att gö göra skolval, desto fler kan också fatta informerade medvetna beslut om sina barn. Ju fler föräldrar som förstår hur vårt samhälle fungerar och att det är faktiskt är möjligt att via skolan säga mitt barn har problem. Jag behöver att skolan ställer upp och ger det barnet ett stöd det behöver. Men det här behöver. är du inte ensam om att säga. för Jag har suttit med många... Ja, men vi gör ju inte det. Nej, Nej. precis. Och ja. vad är det då ni ska göra vad som vi ska är göra. konkret? Ja. Kan du säga det? För att det är många som talar om det här. Nu sitter vi i den här konstellationen av samarbete med, med regeringen, mm. Socialdemokraterna och, och Miljöpartiet. Vi kommer försöka få in delar av politik som vi tycker är viktigt inom ramen, ramen för budgetsamarbete. Men till syvende och sist handlar det om att man vill ha regeringsmakten. Till syvende och sist handlar det om att Liberalerna ska inneha statsministerposten. Det är ju bara så man kan påverka politiken mer än vi kan göra idag som ett litet samarbetsparti. Det är en lång resa, 4,2 procent. Ja, men, Ni, och du säger att du ska många, bli statsminister. Det är många och nya generationer. Det är en lång resa vi påbörjar. Det, det är ju intressant också att se det här regeringssamarbetet som du inte var med om, att, eh, det var ju innan du blev vald. helt enkelt. Eh, där ser det ut som att Annie Lööf väldigt tydligt säger att det här är en pragmatisk lösning. Vi vi har fått igenom precis den politik vi ville. Ser du det på samma sätt som hon? gör? Jag tycker inte man ska se politiken på det... Eller, jag, jag, låt mig säga så här, jag hade önskat att de här fyra partierna och riktigt hade diskuterat vad vill vi med Sverige och sen, alliansen allia nej ja, det är inte alliansen utan de här ja, fyra partierna Centerpartiet, nu. Ja. Liberalerna, Miljöpartiet och Socialdemokraterna. Mm. Vad vill vi för Sverige och sen därifrån formulera politiken för att Sverige ska bli bättre efter denna mm. mandatperiod. Det gjorde man inte utan överordnat ska man säga syften med det här var ju att hålla Sverigedemokraterna borta och jag tror att ju mer vi håller på med den typ av ställningstagande och politik- isolerar nästan 20 procent av svenska befolkningen- från inflytande som vi då tror, vilket vi inte gör- desto sämre går det för vårt land. Så jag hade velat se någonting annat. Sen ska jag komma till. Får jag bara stoppa där? Hur, vad hade du velat se mer konkret när det gäller Sverigedemokraterna? För nu är de i vissa mätningar det näst största partiet. Nej, jag, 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 jag tänker att mitt parti ska fokusera- på vår politik ja. och vad vi vill med landet. Och vi ska få igenom så mycket liberal politik som möjligt. Det förstår jag kommer jag, men... inte fatta beslut utifrån att vi ska hålla Sverigedemokraterna borta. För jag tror inte att det är bra framtid för vårt land. Så för då tvingas så, okay. vi in i samarbete som vi inte alltid kanske vill. Eller ger det bästa för Sverige. Så vi ska fokusera på oss själva och det som ger mest liberal politik. Och Om det sammanfaller med att Sverigedemokraterna tycker samma sak då ska ja, ni men samarbeta. Då är det väl inga problem. Liberal politik får gärna röstas fram och flera partier i riksdagen. Mm. Det är inga problem. Den här isoleringen har du tidigt sagt att du vill bryta av att isolera Sverigedemokraterna? Nej, det är inte min uppgift. att bryta isoleringen. bryta Min uppgift är att fokusera på mitt parti, mm. vårt parti och vår utveckling och politiken och det vi vill för landet. Sverigedemokraterna är ett annat parti med sina egna ambitioner. precis som Socialdemokraterna. Jag kan inte ägna tid åt att fokusera på andra partier. Jag och mina partikamrater måste ägna tid åt att fokusera på vårt parti och på Sveriges bästa. Och det hade... gör vi runt om i kommunerna och det gör vi i regionerna där vi faktiskt idag har också väldigt stor makt att göra skillnad. Om du hade fått bestämma, hade, de, hade du velat ha med Sverigedemokraterna i samtal om gängvåld och ungdomsbrottslighet? Ja, och när man säger att vi ska ha breda överenskommelse, där riksdagens partier är representerade, så är det ju jättekonstigt att ett 17-procentsparti inte ska få vara med om samtalen. Och det är också viktigt att komma ihåg att prata med varandra betyder inte alltid att man ska landa i någon typ av överenskommelse. Det gjorde inte de här sju partierna. som samlades heller. Vi kom ju inte hela vägen fram och därför hoppade några av. och Nu finns det ingen bred överenskommelse. Det hade ju inte skadat om Sverigedemokraterna också hade suttit där och också tvingats hoppa av i så fall. Så att Vi ger ju dem bara en massa utrymme i media att växa istället för att vi ska göra rätt saker för landet och för folket. Mm. Eh, vi ska göra ett litet break. Eh, och Jag ska fortsätta att eh, tala med Nyamko Saboni om hennes politik. Jag tror det är Många som är nyfikna på vad kommer hon att göra som ska lyfta Liberalerna. Jag sitter med Nyamko Saboni som är Liberalernas nya partiledare. som har mycket erfarenhet Får man väl säga också både ha varit integrationsminister biträdande utbildningsminister och arbetat i politiken länge. Jag ska visa dig ett klipp, för du har ju varit engagerad länge. där Både du och jag var betydligt yngre än vad vi är nu. Vi ska titta. från Nyamko, du eh, satt med igår som sagt, på valvakan och du talade då om att du tror att många invandrare i det här valet har röstat mer än tidigare. Ja, det tror jag. Mm. För Jag gjorde en, en liten undersökning då, frågade 50 stycken personer, de flesta då, från Centralafrika. Mm. Och, eh, 66 skulle eller hade redan röstat, och eh, 14 tänkte sig för, sig De visste inte riktigt, vilket betyder att det totalt kunde bli 80 ungefär. <laughs> du skrattar, det gjorde faktiskt jag när jag såg mig själv också. Vem var du där? För du var väldigt engagerad. Ja, det var jag Red nog. Tidigt. Ordförande för Afrosvenskarnas ja. riksförbund. Mm. Just det. Nej, men det, det... Jag, jag upptäckte i skolan det här att det vi fick lära oss om Afrika för det fanns inga egentligen afrikanska länder, det fanns bara Afrika det stämde inte alls ihop med den bilden jag hade med mig som ändå hade bott där i tolv år av mitt unga liv. Då. Och sen också delvis rasismen och diskrimineringen i samhället som många bevittnade och berättade om, berörde mig jättemycket. Då bestämde jag mig tillsammans med några andra personer att nu ska vi grunda Afrosvenskarnas mm. riksförbund och vår uppgift ska vara att opinionsbilda kring vilka är vi afrosvenskar. Mm. Vi är ju inte främlingar i Europa. Jag menar, europeiska länder och kolonialiserat afrikanska länder. Vi talar europeiska språk, vi kan om europeiska kulturer. Varför betraktas vi som främlingar här och blir och diskriminerade? Afrikaner. Och afrikaner. Mm. Och liksom. precis. Mm. Så, att, så det, var, det var min mission då. Mm. Lyckades du? Eh, inte fullt ut, men då, det fick jag också med att tänka att eh, jag pratar och pratar och ingen verkar ta till sig det jag säger för att göra någonting åt det. Så nu går jag in i politiken och är med där besluten fattas. Det var så jag kom in i Liberalerna och fick chans att utveckla Liberalernas integrationspolitik. Mm. Och sen var statsråd och genomförde det som gick att genomföra. Mm. Då var det ju väldigt känsligt att göra väldigt mycket av det. En del kommer att göras nu inom ramen för januariavtalet, men mm. det som ska göras nu kunde ha gjorts redan för 10-15 år sedan. Kan du förklara varför Sverigedemokraterna har blivit så stora under den tiden som du har varit i politiken, eller den här, de här åren? Det är ju ändå så att de har växt och växt och växt hela mm. tiden. Det betyder ju någonting. Mm. Vad, vad skulle din analys vara? Nej, men jag tror att politiker befinner sig för långt ifrån den vardag som många möter och vi stoppar i huvudet i sanden. Och vi vill inte lyssna riktigt på berättelser som kommer från människorna. Det här möter vi i vår vardag. Det här måste ni göra någonting åt. Och Det är beklagligt. för att Det är bara genom att lyssna på folket som man kan veta vad det är som stör vardagen, vad det är som är utmaning och vad man kan göra åt dem. Och det är därför jag gör de här resorna runt om i landet. Jag vill lyssna både på mina medlemmar men också på våra väljare. För de vet vad som pågår. Och det finns en hel del saker att hantera för framtiden vilket jag avser komma tillbaka till. Mm. Du, det, det är en sak som ju eh, har hänt den, de senaste åren, det är att Flickor på ett väldigt positivt sätt blir allt bättre i skolan tar sig in på de högre utbildningarna, medan det är snarare den motsatta utvecklingen för pojkar. Jag tror att jag såg någon siffra, var femte pojke går inte ut gymnasiet. Mm. Vad gör man åt det? Ja. Och Det där ska jag säga, det gäller alla flickor, också flickor som invandrar till Sverige mycket bättre då, än en, en pojkar födda i Sverige. Och, och Pojkar som invandrar till Sverige är ju då de som är längst ner då, mm. när, när det gäller utbildning. Och Det här är en fråga som jag lyfte fram redan som jämställdhetsminister 2006-2010 eh, och också som biträdande utbildningsminister efter att vi måste börja titta på pojkars situation i skolan. Men det som kommer från samhället och debatten, den offentliga debatten det var ju bara att nu ska vi inte lägga jämställdhetspolitiken feminismen kopplat till flickor och kvinnor åt sidan. Men vi behöver inte lägga någonting åt sidan. Utan Jämställdhet och feminism innebär ju lika möjligheter rättigheter. Om vi ser att pojkar håller på att halka efter på något område då måste vi hantera det också. Men också den frågan har ju fått bara vara. Nu börjar man reagera och agera. kanske snart. Statsminister är ute och skriver på Facebook att det här är inte är acceptabelt. Jättebra! Nu kanske det kan hända något, så jag välkomnar något den här diskussionen. Mm. Du, du gick in i politiken. Politik handlar om att få förtroende från människor, väljare. Varför har du tappat din förtroende? Du ligger lågt. Ja. Kan du förklara vad, vad det betyder? Har du inte nått ut som du hade tänkt? Eller ville? Ja, ja, Jag har ju precis börjat så. Mm. Jag tror att det är Den lilla tiden jag har varit så har jag nått ut med det som vi har kunnat kommunicera. Och, och Många känner igen mig sen tidigare. Men jag tror att många hade förväntningar på att jag skulle, göra, jag skulle bryta, avbryta det här samarbetet. som pågår. Mm. Man får inte glömma att det är 60 av svenska folket som har röstat höger. Och Nu har vi tvingat in dem i ett vänsterprojekt. Det har stört en hel del människor. Det fanns många där som trodde att jag skulle komma och avbryta det här avtalet. Men jag försökte vara tydlig och sa det att avtal ingås mellan partier inte mellan individer. Jag kommer respektera det beslut som mitt parti fattade och jag och mitt parti kommer göra vad vi kan för att Sverige ska bli ett bättre land också under detta samarbete, denna mandatperiod. Och det hoppas jag att det budskapet tas emot nu som det är och att Jag ska ändå lyckas nå ut och säga att det är tack vare Liberalernas medverkan som vi ändå kan åstadkomma en del av det som jag tycker är rätt att göra. Annie Lööf använder ju det här flitigt. Man har inte hört din röst där du talar om att vi har fått igenom saker. Vid, det är vår politik nu som man ser förverkligas. Är, är det där du ska gå in och berätta vad ni gör mer? Ja, det tycker... ser ju ut som att, att, att Centern har tjänat mer på det här än vad, än vad Liberalerna har gjort. Ja, Det kanske de har gjort, det vet jag inte. Men jag tycker vi har kommit bra ut när det gäller rättspolitik och hela rättskedjan. När det faktum att tullen inte kan stoppa utförseln av stöldgods ut ur landet eller det faktum att vi inte har tillräckligt många poliser som kan vara på gatorna och, och, och skapa trygghet. Att domstolarna har för mycket att handlägga och kriminalvården är fullbelamrade. Det är ju tack vare Liberalerna vi fick mer pengar till rättskedjan. Det är tack vare Liberalerna som vi får en skolade eleverna få ytterligare ett år i skolan, till exempel. Vi ska göra det lättare för lärare, att ta bort administrativa uppgifter som de, har, som de har så att de kan bli lärare på, på, eller vara lärare på riktigt. Och det är också genom Liberalerna som vi också kommer att kunna säga att vi måste arbeta mer med att skapa trygghet i skolan, att skapa en miljö som präglas av lugn och ro där eleverna inte har ont i magen när de ska till skolan där lärarna känner att de är naturliga auktoriteter som vuxna människor där. Det måste vi återkomma till och, och, och föreslå nya åtgärder inom ramen för fortsatta förhandlingar. Mm. Mm. Så, visst har vi gjort mycket, men absolut, Annie Lööf är ju mer etablerad och hörs mycket, och det är jättebra. Men jag, mm. jag tycker också att vi har fått igenom väldigt mycket av det vi prioriterade och tyckte det var rätt. Men nu är det många som har fått höra dig och du har fått tid att förklara. Mm. Mm. Och vi följer dig naturligtvis. Tack för att du kom hit. Tack snäll. Jag ska ta det om för er att alldeles strax ska vi prata om den här pennan. Det här är Saida Katalans spionpenna. På den här finns inspelade samtal som kan vara viktigt bevismaterial. Hon mördades brutalt och nu kommer hennes mamma och hennes syster hit tillsammans med en journalist som har skrivit en bok. Lyssna på det här samtalet.